Kan jag vara? Då är jag här. Ja. Titt, titt. Titt, titt. Det är varmt här. Ska du ha det den? Mm. Ja, det var lite varmt att sitta med sån där. Ja. Och sen om vi ska tända ljuset. Ja, det ska vi ju. Det ska vi. Och sen ska vi ha pepparkaken. Ah, papp, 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 papp. Jo. Nej. Jo. Nej, du har ätit så många pepparkakor. Nej, jag har ju inte. Jo, du har det. Nu ska vi tända det här ljuset vi redan har haft. Åh, vad varmt. Ja, det blir, man ska vara försiktig med ljus. Har du funderat på vilket ljus vi ska tända härnäst som nummer två? Det får du bestämma. Schysst. Inte den. Jag trodde att jag hade den då. Nej! Ja, det var den jag menade. Det var det va? Ja. Den blir bra. Oj. Jag blåste ut den. Bra, duktig Anki. Titta vad fint det blir. Ja, nu får vi sätta kakan. Anki. Snälla. Ja, men då får du en. Va? Ja! En pepparkaka. Ja. Nej, vänta lite. Nej. Den ligger där. Och så tar jag en. Varför ska den ligga där? Därför att nu tar vi varsin och så ska vi skåla in andra advent. Ja. Åh, det var min! Nu tar du den och så skålar vi. Hopp, skål! Glad advent hörni. Mm, de var rätt goda den här. Mm. Nej, det var min! Då tar jag din.